Tjena boys och välkomna tillbaks till Frölundas franchise mode. Och ni kanske undrar så här, Bade, vad fan gör du i draften? Vad fan är den videon innan? Och det är så här, jag spelade in förra videon och jag simulerade precis som vi gjorde på första videon hela säsongen, och så spelade jag sista matchen. Men liksom, jag läste kommentarerna och vi fick nästan 40 dislikes på första videon för att jag inte spelar någonting. Liksom, franchise mode är inte till för att spela, så det är inte till för att spela. Men eftersom vi fick så många dislikes och så många kommentarer att de ville se mig spela, så kommer jag nog göra så här att vi kommer spela en match. Oj. Vi kommer spela en match, simulera 10 matcher, spela en match och simulera 10 varje episod. Så kanske det blir lite roligare för de som vill att jag ska spela också. Men ni som vill att jag ska spela, ni måste förstå att franchise mode är inte till för att spela. Liksom, det tar alldeles för lång tid. Men nu är jag snäll och ställer upp och kommer spela 2 matcher per episod. Så jag hoppas verkligen det blir bra för er och för er som bara vill se simulering. För det blir mycket, mycket mer simulering, vilket jag vill göra egentligen. Men jag vill ändå få in liksom alla tittare. Så att förra episoden tog jag bort, så vi skiter i den. Vi kom sist och vi är draft nu istället. Och ni ser att vi har 84 offensiv, 83 defensiv, 79 målvakt. Jag kommer visa att jag har gjort några ändringar. Och det är även spelare som har gått upp i rating och så vidare. Så att kan ni lämna en like fortfarande, så hade det varit riktigt jävla nice. Så hoppar vi in i draften. Och det var en av er som kommenterade liksom låg, medium eller exakt. Det alltså det som det står där, det är hur säkra scouterna är på att spelarna ska bli så bra tydligen. Så det ska jag försöka kolla på. Och sen låg, eller ja, topp 9 forward och sådana grejer. Det är liksom, det är det jag har svårt att fatta om det ändras och så vidare. Men det här kommer vara en första draft liksom. Så att vi kommer göra misstag. Men det kan liksom hjälpa så att ni ger tips till nästa draft sen. Men jag vill bara säga att Rasmus Dahlin fick vi inte tag i. Det var någon som snipade honom precis när jag hade fixat, så att vi fick Kristoffer Gunnarsson liksom, när jag hade tagit bort massa spel och sånt. Så Rasmus Dahlin har stuckit i något lag, jag vet inte vilket lag. Och sen var det en av er som sa att, eller det var många faktiskt som ville att jag skulle drafta eller köpa in eller byta då. Jag vill lämna landet, så vi får se om vi kan göra det. Men nu startar vi draften. All right boys, så nu kör vi alltså. Vi ska se hur det går för mig. Vi har första valet liksom, som ni ser, Göteborg omgång 1, val 1. Så vi har första, vi har number one draft. Och jag vet några spelare som blir bra. Så typ Nolan Patrick, om man är där inne, han vet jag blir riktigt jävla bra alltså. Som där, Nolan Patrick. Det är det här jag menar, liksom. Jag vet att, är det Vesalainen där? Har vi inte fått honom? Det där kan nog fucka upp lite i systemet tror jag. Skitsamma, vi kör scoutningen här va. Det är det här jag menar, kolla, här är Nolan Patrick, han är låg. Lägsta 6 forward. Hur ska man kolla där? Det är det jag inte fattar. Men jag vet, jag har kollat på 2BC och jag vet att han blir bra. Spelarens potential enligt dina talangskott och deras bedömning, bedömningens exakthet. Exaktheten ökar genom skicklighet hos dina talangskott och den tid du lägger ner på att hitta spelare. Så det kan vara så att jag inte har kollat just i den ligan. Som ni ser, vi har inte scoutat Nolan Patrick. Det är därför vi inte hittar honom. Så att typ han är Talaxon då. Han blir hög topp 9 forward. Så det är liksom, om jag har trott rätt, så blir det liksom att han kommer ha hög potential då. Om jag liksom fattar det rätt. Och Marmelin då får en exakt, han kommer bli då exakt marginalspel. Jag tror det funkar så. Men vi kommer köra med Nolan Patrick. För jag vet att han blir jävligt bra. Så att Nolan Patrick kommer vi att välja i våran första runda. Som sagt, jag vet att han blir sjukt jävla bra alltså. Så att vi kör till nuvarande val. Eller vänta, hur fan hoppar man till sig själv nu då? Där har vi. Så vi har femte också, så vi hoppar till bytesval där. Okej, hur hoppar man? All right, så som ni ser på Nolan Patrick, han blir medium elite. Jag tror det är bra. Vad ska man göra nu? Måste man vänta på tiden eller vad är det man väntar på liksom? Jag
känns konstigt om man ska vänta ut tiden, eller jag vet inte. Ja, här, fan vad dum jag är. Här finns ju simuleringsalternativ. Simulera till använda val, okej, där. Så att vi kan simulera till använda val då, så vi kommer simulera fram till femte runda då. Vad fan är det här? Jävlar, jag såg det nu. Okej, så Los Angeles Kings, vi ger oss Ben Bishop. Och de ska ha Eriksson Ek och Jakob Larsson. Fuck no. Bishop, Alexander Lander, nej. Jag vill inte byta bort våra stjärnspelare. Så vi kollar här då. Vad heter han här? Villard i alla fall, jag vet inte vad han heter. Tillander, Sursko eller någonting. Så att... jag vet, som sagt, det här är första draften. Alltså, den här kommer gå... Alltså, det här, vi kommer göra fel. Alltså, vi kommer göra fel antagligen. Men jag funderar på om jag ska gå till... jag tror om jag ska gå till... Vad är det här Christian Veselainen? Oj, fel jävla spelare. Fan vad det laggar då. Det är inte han vi har. Eller är det en annan som också heter Christian Veselainen? Jag vet inte fan. Alltså, jag börjar blanda ihop det. Men vi går till scoutade spelare och ser vilka vi har. En exakt topp 9 forward, power forward har vi där. Ser bra ut som sagt. Jag vet inte vad jag ska kolla på, men alltså, ni får ha tålamod, alltså. Ni får ha tålamod. Vem är det här då? Viktor Andersson, målvakt, 20 år. Frågan är om vi behöver en målvakt. Vi behöver backar också. Det är det. Så frågan är vem han är. Scuderi typ, hur bra är han? Vad är han? Offensive back, han har anfallsmedvetenhet med 69, så det är den sämsta då. Han är hög sjunde back. Gabriel Scuderi heter han, va? Yes. Vad är det man är då? Jody Quint. Exakt topp 6 back. Vet du vad, vi kör på han här. Vi behöver lite backar. Som sagt, jag kommer göra fel alltså. Han är topp 6 back, han är topp 2 AHL back. Undrar om vi ska köpa han här istället. Vi kör på han här, vad heter han? Stu Persinger. Vi kör på honom, så får vi se hur han blir. Så Persinger, välkommen. Han är medium 7 back. Det är det där jag inte fattar liksom, hur man ska kolla på när det går ner och sådana grejer. Så ni får ha tålamod boys, ni får helt enkelt ha jävligt mycket tålamod. Och jag ska säga, jag tror inte Toronto kommer vilja byta Nylander alltså. Oj, ska se, fel. Ska se, jag tror inte de kommer vilja byta bort William Nylander alltså. Aldrig i livet. Ska se här, William Nylander. Där har vi han. Elit låg igen, han har dålig moral. Han spelar i AHL, så de har inte flyttat upp dem till NHL. Jag ska se om vi har någonting som de vill byta bort Nylander med. Jag ska se här. Vet du vad boys, jag kommer vänta mig och försöka få till mig William Nylander. Alltså jag kommer vänta med det. All right, så Dallas. De erbjuder första rundans val till oss och vill ha Nick Merkley och Pedersen. Jag kommer avböja faktiskt. För att Nick Merkley är jävligt bra. Alltså han är 20 år. Nej, vi kommer inte byta ut Alexander Lund. Han är 20 år och är 72 rated. Alltså center, han är jävligt bra. Nej, jag tänker inte byta bort Alexander Lund. Vi har spelare liksom som är jävligt lovande, så vi kommer inte byta ut dem. Som ni ser, de vill byta till oss första val hela jävla tiden. Nej, Los Angeles Kings. Jag kanske gör fel, men som sagt, jag vill inte byta bort Alexander Lund och dem, eftersom de är våra liksom, ja, framtidsspelare helt enkelt. Joel Eriksson är kommer jag inte byta bort. Som sagt, fortfarande våran framtidsspelare. Så att just det, för detta, jag kom på det. Jag fick en, vad fan hette han backen, Jesus. Mike Riley, han blev friställande. Så jag tog han direkt, alltså han är jävligt duktig faktiskt. Så nu är det vår tur, omgång 3, gör val. Som sagt, jag vet inte om vi ska gå till scout eller spelare, om vi bara ska kolla här vad det finns för spelare här. Undrar inte om jag ska gå till... Vill vi köra scout eller spelare? Det blir fan säkra så alltså.
Så vi har fortfarande här DiPietro, Alex DiPietro, något sånt. Vi har fortfarande Scuderi, Gabriel Scuderi. Vi har fortfarande Jordi Quint. Jag, som sagt, ska vi se, sortera. Vi sorterar och ser vad vi har för något. Ska se här, målvakter, Söderblom. Ja. Ska se, backa, vi går in på backar. Så vi har hög topp 2, alltså det är det här, jag har ingen aning om vad jag kollar på här. Alltså jag har ingen jävla aning alltså. Här har vi en exakt sjunde back, så han är liksom exakt, en sjunde back då. Bob Archer, ska se här, han är hög topp 2, det är det här jag. Ingen aning om vad jag kollar på efter. Vet du vad, vi draftar den här målvakten alltså. Vi draftar Viktor Andersson. Jag känner att vi kanske behöver en målvakt i AHL. Vad blev han? Medium, AHL, start, någonting, jag vet inte vad det är för något. Simulera till användarval. Som sagt, den här draften, som jag sa, den här kommer bli alltså all over the place. Det är första valet vi gjorde med Nolan Patrick. Det är det enda som kommer vara bra alltså. Sen till nästa draft så får ni hjälpa mig vad jag ska kolla på och så. För att det är liksom, det är det som jag inte vet. Jag har absolut ingen aning vad man ska kolla efter. Men jag tycker vi kör någon jävla chansning här. Jag behöver en back. Så vi kör någon jävla chansning på en back, ska jag säga. Nils Kornbäck, jag ska fundera fan på om jag ska drafta han. Bara för att jag känner honom. Jag funderar fan på det alltså. Jag känner honom, så det hade varit jävligt kul att drafta honom. Vet du vad? Vi kör på Nils Comeback. Bara för att jag känner Nils Comeback, så draftar vi honom. Medium top 6 AHL forward. Det är faktiskt, jag tror det är hyfsat bra faktiskt. Så vi kommer leda med honom i AHL då så länge. Ska se, nu kör vi nästa direkt här. Jag tror den här videon kommer vara bara draft och sen spela en match, tror jag. Jag tror jag kan få in och spela en match. Ska se här, backar skulle vi ha. Backar. Finns det någon, vänta förresten, finns det någon mer som jag känner? Det hade varit kul att se. Vi kör på han här, back, defensive back, Cristiano Emerton. Han har hög topp 4 AHL back som sagt. Han kan gå åt helvete eller så blir det bra. Jag har ingen aning. Vi får hoppas på att det blir bra i alla fall. Medium topp 2 AHL back. Jag tror det är helt okej. Okay. Alltså som sagt, jag vet inte vad som är bra. Jag vet inte vad som är dåligt. Utan det får ni ni får kommentera nedanför. Vilka val var bra och vilka var dåliga. Det är ert val. Eller det är er uppgift i dagens video och bestämma det alltså. Så se här. Alltså det blir jävligt mycket, vet du, alltså draft picks nu alltså, som jag ingen aning, alltså jag har ingen aning. Så ser jag, tror vi kommer gå för en forward. Top 6 AHL forward. Top 6 AHL forward. Ska se här, vad finns det mer för spelare? Right boys, Klein joinar laget. Medium lägsta 6 forward. Som sagt, fortfarande, jag vet inte vad, om det var bra eller inte. Simulera till nästa val. Alltså jag funderar på om vi ska köra bara simulera resten då alltså. För nu är det spelare som liksom, nu är det spelare som är helt jävla random, alltså helt ärligt. Så jag funderar på om vi ska köra, om vi bara ska köra liksom, bara simulera resten alltså. Så att vi kör den här Archer och sen tror jag kommer simulera resten. Låg sjunde back, så den där var inte bra då. Den där, jag antar att den där är jävligt dålig. Så vi kör så här, simulera hela draften. Så får vi se vad vi fick för spelare. Vi fick Nolan Patrick, vi fick Persinger, Viktor Andersson, Nils Comeback, Emerton, Klein, Archer, Ikonen och Machala. Jag vet som sagt inte hur bra de där är, men jag vet att Nolan Patrick är jävligt bra. Han kommer bli bra och jag antar att Nils Comeback också kommer bli bra. Så vi kör simulera till förnyelsefas. Och så ja, tar vi ett titt på laget sen, hur det ser ut. Och sen kommer vi köra en match. Så jag har idag börjat förnyelsefasen. Och du måste också lämna kontraktförslag till några spelare och målvakter. Du har 23 spelare som är på väg att bli begränsade free agents, inklusive Christian Wesleinen och målvakt Linus Söderström. Linus Söderström bytte jag till mig förresten, jag glömde fan säga det. Du måste lämna kvalificerade bud till dessa spelare för att säkra förhandlingsrätten till dem. Eller så kan du välja att förhandla fram ett helt nytt kontrakt med den utöver din andra spelare. All right, så att
Bra jobbat, jag förväntar mig att mina mål uppfylls. Fortsätt så här så ligger det bra till för en förlängning när det blir dags att tänka på sådant. Uppnått, jag vill att vi behåller två av våra trafål i de första två rundorna. Blablabla, jag har åkat årets tillägna med det med $20,000. Tack så mycket, eller fan heter det. Tack, manager eller fan du heter. All right, så jag ska göra det så här. Jag ska lägga kontrakt och så får vi... Så vi ser hur det går. All right boys, då är vi framme vid försäsongsmatcherna. Och som ni ser så har vi 88 rating i försvar. Och ni tänker, Barre, vad fan har du gjort nu? Och det ska jag ta förklara för er. Ni sa till mig, värva free agents. Och gissa vad jag gick och gjorde. Jag värvade free agents. Och inte vilken free agent som helst. Boom! Shatterkirk! 90 rated, 28 år. Jared Cohen, vad fan fick jag det ifrån? Jared Cohen, 26 år, 83 rated. Och så Mike Riley då, som jag tog förra episoden där som jag inte kom upp då när han var friställd. Och sen har Jakob Larsson gått upp till 82 rated. Så vi har mycket, mycket bättre försvar nu. Mycket, mycket bättre försvar nu. Så ge cred till mig att jag tog tag i det. Och sen har vi Linus Söderström som ni ser. Han får vara reserv så länge, eller startspelare reserv. Så vi kan lika gärna byta dem då, så får Linus Söderström lira istället. Sen har vi då startuppställningarna, och här måste jag ändra lite nu för att det var många kontrakt som gick ut. Joel Lundqvist, Bergenheim, Hjalmarsson, Figren, massa spelare som jag var tvungen att släppa. Vissa la jag faktiskt kontrakt på typ Bergenheim, men han kände att han inte ville vara kvar. Så att jag får hoppa in och ändra lite i lagen. Som ni ser, Alexander Nylander är 81 rated. Eriksson Eke är också 81 rated. Så vi ska ta checka AHL också. Här var Dylan Strom har vi här. Här har vi Nils Kornbäck, riktigt nice. Sen ska vi ha, vad fan är Nolan Patrick någonstans? All right boys, då har jag äntligen fixat ihop laget. Och som ni ser så är första linan Alexander Nylander, Joel Eriksson Ek och Oskar Lindblom. Andra kedjan har vi Victor Olofsson, vi har Dylan Strom och Nolan Patrick. Sen har vi Jeremy Morin, vi har Johan Sundström, vi har Carl Grundström. Och sen har vi då Mitch Morris, Garrett Ross och Craig Cunningham. Och så backar då har vi så mycket som Jared Cohen, Chatterkirk, Riley, Larsson, Donovan, Tinordi. Den har inte ändrat någonting på. Och sen hoppar vi ner i AHL då, så har vi Nick Merkley, vi har Lauren Dufin och Christian Veselainen. Vi har Kalof, Nils Kornbäck och Downing. Vi har Ikonen, Rossi Lulsen, Anton Karlsson, Klein, Peterson och Selek. Och backar har vi har Kyle Wood, vi har Capo, Bianco. Två jävligt, alltså, lovande spelare. Kyle Wood, defensiv back, hög topp 2 AHL-spelare. Hög topp 2 AHL-back på Capianco också. Sen har vi då Kristoffer Gunnarsson, vi har Johannesen, vi har Mermis och vi har Emerton. Och så i målet har vi, ska se här, vi har Langhammer. Och så på reserven har vi då Viktor Andersson som vi köptes, eller ja, som vi draftade då. Så yes! Nu har gjort jävligt mycket ändringar, så vi kan hoppa in och redigera kedjor förresten. Jag ska visa en sak till. Och det jag hade velat göra, det är att flytta ner Nolan Patrick till AHL. Men flyttar man ner honom så kommer han gå till college-ligan, alltså CHL. Vilket jag vet inte, alltså, ska vi göra det eller inte, det är det jag inte vet. Ni får lämna en kommentar, jättegärna lämna en kommentar. Alltså, ska vi skicka ner Nolan Patrick till CHL eller ska han få spela i NHL? För jag vet som sagt inte vart vi ska lira honom någonstans. För den här kedjan ser jävligt maxad ut. Nolan Patrick, Dylan Strom och Victor Olofsson. Det är bara det att jag vill inte att de ska tappa moral liksom. För vi har riktigt bra spelare. Och sen var det en av er som kommenterade också att man kan kolla här vilka de vill lira med. Typ som Dylan Strom har hög omklädningsrumskemi med Joel Eriksson Ek till exempel. Då ska man lira honom med Joel Eriksson Ek helst då. Nolan Patrick har ingen, eftersom vi precis flyttade upp honom. Och Victor Olofsson har då några backar. Lindblom har, ja, som ni ser, alltså det är liksom, Man kan mixa ihop spelare där också. Så jag undrar att om, vänta lite, hade Alexander Lander hade Dylan Strom och Eriksson Ek. Och Eriksson Ek hade Dylan Strom, va? Oh, så om vi gör så här, vi pang, pang, så kanske. Då har hela den här kedjan bra med kemi mellan andra. Och Eriksson Ek ska då vara på center. Och så får Nolan Patrick då spela med Oskar Lindblom och Victor Olofsson, tror jag. Eller om vi ska byta upp
Carl Grundström kanske istället för Lindblom. Vilket jag tror jag kommer göra. Så kör vi istället. Än så länge är det bara test. Än så länge är det bara test. Som sagt, ni får gärna kommentera hur ska vi spela. Hur ska vi spela? Ska vi skicka ner Nolan Patrick till COL? Eller ska han få lira i NHL? Och så hoppas vi att AHL-laget också med Nils Kahnbäck och de nu spelar riktigt jävla bra. Så kommer vi att spela, vi simulerar de här försäsongsmatcherna och sen spelar vi en match för er skull. Bra jobbat, jag förväntar mig att mina mål uppfylls. Fortsätt så här så ligger du bra till. Uppnått lagbutik behöver bli förbättrad. Amen, tack så mycket mannen. Men som sagt, vi kommer simulera hela försäsongsmatchen och så kommer jag spela första matchen. Och sen kommer jag göra så att jag kommer spela en match, simulera 10, spela en match, simulera 10. Så blir det ändå helt okej för alla liksom. Så jag ska gå in. Och så supportens nöjdhet här, det var skulle ha en grej till som är upp där vid platsen. Okej, det går inte ens att uppgradera. Varför går det inte att uppgradera? Alright, jag har ingen aning om varför det inte går att uppgradera. Men skitsamma, nu hoppar vi in i försäsongen och simulerar alla matcherna. Första mot Anaheim Ducks. Så får vi se hur det går. Som sagt, jag vill inte att Nolan Patrick och de ska tappa moral. För att han är samma som Dylan Strome. En av våra viktigaste sociala spelarna. Allokering av budget. Här är kommande årets budget jag angett. Ett tag för varje kategori. I kategorier som spelar. Lönen kan överskrida taget så länge du lyckas gå med vinstet. Okej. Okay. Så jag bara ta ett titt på det här boys. Alright boys, då kör vi. Vi förlorar första matchen med 3-0 mot Anaheim. 3-0 förlust igen där mot Edmonton Oilers. 5-3 förlust mot San Jose. Som sagt, vi hade 5-3 förlust mot Los Angeles. Som sagt, vi hade jävligt bra offensiv förut. Men nu har vi tappat många, vad heter det? Nu har vi tappat många viktiga spelare som Bergenheim och så. Så nu är vi, man kan säga att vi är tillbaka på ruta 0. Fast nu har vi väldigt, väldigt vad heter det? Duktiga spelare som kan utvecklas alltså. Så att det är skitsamma om vi, torskade där. Vi fick i alla fall en vinst. Vi gick 1-5 tror jag. Så det är skitsamma. Så nu kommer vi spela mot Minnesota. Jag ska bara kolla här vad vi har att uppgradera. Så I'll be back as soon my friendos. Alright boys, då kör vi. Göteborg Frölunda mot Minnesota Wilds. Och bara så ni vet, Frölundas tröja jag har gjort dem själva. Och jag hade alldeles för ljus grön färg som ni ser. Linus Söderström i målet i alla fall. Som ni ser, jag har alldeles för ljusa färger. Men skitsamma, det är liksom, det ser ändå bra. Det ser ändå helt okej ut. Nej, men nu kör vi Joel Eriksson Ek, Alexander Nylander och Dylan Strome i första linan. Som sagt, jag kommer börja så att jag spelar en match, simulerar 10, spelar en, simulerar 10. Så att alla blir liksom lite nöjda i alla fall. Så nu kommer Jared Cohen här. Cohen skjuter också, bra räddning av Dubnik. Nylander till Shattenkirk. Shattenkirk skjuter, styr i mål! Och det är Dylan Strome tror jag va. Är det Dylan Strome? Det är Dylan Strome som sätter den styrningen. Han styr den menar jag. Skottet av Shattenkirk. Oj oj oj, Dylan Strome, första målet den här säsongen efter 4 minuter. Dropp där av Alexander Lander. Skottet kommer halvskevt skott faktiskt. Men Dylan Strome styr in den. Och som ni ser, eller jag vet inte om ni ser det, men Nolan Patrick spelar med Victor Olofsson och Oskar Lindblom. Jag bytte in honom istället för Carl Grundström. För jag såg att Nolan Patrick har fått hög omklädningsrumskemi med just Oskar Lindblom. Så det är riktigt nice. Så jag tror det här laget kommer bli riktigt jävla bra. Så kom igen nu, Shattenkirk, 90 rated back. Toe drag. Och så retur av Oskar Lindblom. Fan, kom igen. Shattenkirk, hämta ny klubba, hämta ny klubba. Vi har Mike Riley här, Mike Riley. Fan, alltså jag letade sen. Men du skämtar med mig. Den är jobbig alltså, den är jävligt jobbig. Okej boys, vi släpper in mål i powerplay. Det där var, jag vet, det var jävligt dåligt av mig alltså. Jag vet inte, jag hittade ingen passning där med backen och så fuckade upp alltihopa. Men skitsamma, det står 1-1. Jag tycker ändå vi har spelat bra. Så kom igen, Lucia kommer, skottet kommer där. Nolan Patrick, hitta Dylan Strome. Dylan Strome, Nolan Patrick. Kom igen nu. Släpper den till Nolan Patrick. Nolan Patrick åker runt målet. Hittar upp till back kanske. Shattenkirk, skottet kommer där. Det var inte han jag ville leta ut. Jag ville ha Mike Riley istället. Ja, försök hitta pass. Eller så åker upp själv. Nummer 17, vem är nummer 17? Jag tror det är till Nordic. Kom igen nu, Nolan Patrick. Bak till Dylan Strome. Strom täcker den där, för fan underbar. Kom igen nu, hitta Nolan Patrick. Eller Dylan Strome, och det är mål! Dylan Strome gör sitt andra mål den här matchen. Fan underbart alltså.
Lite turligt där, men Dylan Strome sätter sitt andra mål. Fan vad underbart. Riktigt jävla snyggt alltså. Assist av, jag vet inte vad det är, det står ingenting. Ska se här. Men det är bra, det är bra, det är bra. Det är riktigt jävla bra. Så som sagt, det var väldigt, väldigt turligt när han fått tillbaka pucken där. Men Dylan Strome, fy fan vad underbart att han gör sitt andra poäng. Alltså utan assist är det också riktigt jävla nice. Vilken bra sticklift. Kom igen, Stewart. Över. Oh! Linus Söderström, vilken jävla fucking legend han är. Vilken räddning. Och där är perioden slut. Jesus, vilken räddning av Linus Söderström alltså. Wow. Fan vad grym du är alltså. Linus Söderström har varit riktigt bra den här matchen också. Kom igen, blanda och spela. Aha, okej, okay. Shattenkirk skiter i pucken. All right. Kom igen nu. Eriksson Ek spelar. Får inte ut pucken. Och Frölunda. Ah, men du. Ja, Minnesota, jag ska säga så här. Minnesota, de spelar bra. Så de pressar som in i helvete. Och vilket leder till att jag gör det här misstaget. Jag får inte iväg pucken. Och då kan Nino Niederreiter sätta sitt första mål den här säsongen. Alltså, ja. Jag ska inte skylla något på Söderström. Han är 75 rated. Eller 76 för han har gått upp än. Så att jag ska inte skylla någonting på Söderström. Utan det var bra placering där. Plus att han är ju hög rated. Han är Nino Niederreiter. Kom igen nu. Nylander. Bra! Egen presentation! Herregud! Dubnik fick inte tag i pucken. Och så hade Nylander fan öppet mål. Men skjuter utanför. Kom igen nu. Dylan Strome. Dylan Strome! Han försöker skära in där och Dubnik kan blockera. Viktor Olofsson. Han är snabb. Släpper den till Lindblom. Lindblom skjuter i mål! Oskar Lindblom sätter den lågt nere på Dubniks. Vad blir det? Stötsida va? Jag tror det är stötsidan. Oskar Lindblom gör sitt första mål den här säsongen. Fy fan vad underbart. Vi gör 3-2. Bra där av Viktor Olofsson också. Jag tror det är, ja det är stötsidan. Lågt på Dubniks stötsida hittar vi luckan där. Oj oj oj. Viktor Olofsson till Nordi assisterade. Fan vad underbart. Och det är 3-2 till Frölunda. Mycket mycket bra. Så får nummer 30 Moros åka på den. Nej, åker vi på interference. Alltså vad fan. Jag trodde han skulle ta pucken där. Det var därför jag gick för tackling. Fan. För andra boxplaykedjan, Sundström och Lindblom, visa vad de går för. Kom igen nu, Oskar Lindblom. Han har gjort ett mål redan den här matchen. Oskar Lindblom. Oskar Lindblom kommer fri också. Oh! Han är så fucking teknisk. Han är så jävla teknisk, Oskar Lindblom alltså. 53 sekunder kvar av matchen. Oskar Lindblom sätter 4-2 där. Med en snygg through the leg där. Så han fintade bort backarna som skulle gå för tackling. Missar och sen då fintar han bort Dubnik med en enkel forehand backen och lägger in den i boxplay. 4-2, shorthand and goal. Oskar Lindblom har gjort 2. Dylan Strome har gjort 2. Riktigt jävla nice alltså. Ska Dylan Strome få göra hattrick i tom kasse? Det hade varit fan magiskt alltså. Kom igen nu. Nylander. Nylander trampar. Nylander. Ja, vi. Nej, här tog de aldrig målakten. Vad fan? All right. Riley. Åh, så skulle vi passa Strome där. Jag tyckte det stod att de tog målakten. De kanske satt in målakten. Jag vet inte. Så jag Strome. Mike Riley. Får inte ut pucken. Och så sätter Zucker den. Fucking hell. Åh, det är Zucker va? Det är Zucker assisterad av Parise. Så de har 16 sekunder kvar att göra mål. Jävlar alltså. Den här matchen kommer bli jämnare än vad jag trodde att den skulle bli. Oskar Lindblom. Få bort den. Få bort den bara. Sätt. Lås puck. Lås puck. Lås puck. Fan är pucken av. Nej. Nej, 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 nej. Skandella. Åh. Den där pokechecken av Viktor Olofsson räddat. Och vi vinner matchen med 4-3. Den där pokechecken av Viktor Olofsson kunde vara den viktigaste jävla pokechecken. Och Linus Söderström blir jävligt glad. För att det är hans första match i NHL-säsongen. Och vi vinner matchen. Fy fan underbart alltså. Det är jävligt underbart. Mycket bra där. Lindbloms mål. Alltså lågt nere där vid Dubniks stöttsida. Alltså fan vad snyggt. Tre ledare blir Oskar Lindblom med 2 mål. Vi har Dylan Strome med 2 mål. Och så Zach Parise med 2 assist. Så att riktigt jävla bra match alltså. Väldigt väldigt bra match. Nu ska vi simulera 10 matcher. Så nu kommer det antagligen gå åt helvete. Som det brukar göra när vi simulerar. Men som sagt, vi är fortfarande ett nybyggande lag. Vi är fortfarande ett nybyggande lag. Jag har spelat in i 1,5 timme boys. Jag har spelat in i 1,5 timme. Så ja, vi har spelat in jävligt länge alltså. Men vi får se hur det går. Vi får se hur det går. Jag ska bara kolla här på redigera kedja. Jag vill se här så att ingen klagar på istiden eller så. Ska se. Schmack. Och så går vi till dit. Omklädningsrummet kan vi inte göra någonting åt. Bra, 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 bra. Nej, den här var inte så bra. Men det är fortfarande händelser i omklädningsrummet.
Så att ja, det är nice. Det är riktigt nice. Nils comeback. Har han spelat några matcher? Det har han inte. Ja, men det är lugnt, det är lugnt. Han är nervös inför sitt nya lag. Det är förståeligt, det är förståeligt. Och Christian Veselainen ser jag fram emot. Anton Karlsson, jag tror han var 60. Var det Anton Karlsson 68 eller någonting? Jag tror han var 68 eller någonting. Och ni såg där att vi hade förlängt kontraktet med Anton Karlsson också. Så att nu hoppar vi in och så simulerar vi då 10 matcher. Så får vi se hur det går. Både för NHL-laget och AHL-laget. Så att det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så det blir, vänta lite, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så att det blir fram till Calgary-matchen då. Så får vi se hur det går. Första matchen mot Washington. Hur kommer det gå? Jag tror på torskas. Jag tror på torskas. Mike Riley har fått moral i alla fall. Vi vinner med 4-1 och mot Rangers med 5-2. Jävlar vilken start. Sen förlorar vi då mot Islanders med 5-1. Men vi vinner mot Capitals med 4-1 och vinner mot Rangers med 5-2. Jävlar vilken start vi hade där. Gunnarsson, moral för istid. Mycket bra där. Jag måste hålla koll på AHL också. Redigera talang, scouts uppdrag. Vi kommer skicka honom till VHL. 6 veckor, forwards. Som sagt, jag måste hålla koll på AHL också. Eftersom vi har många spelare. Mike Riley får moral för istid igen. Mycket jävla, det är riktigt jävla viktigt alltså. Så nu har vi gått på en torsk streak här. Men jag som sagt, det kommer 7-2 mot New Jersey. Fan vad underbart alltså. Det där är fan underbart. Vi har 4-5 än så länge. Jag tror den blir lite svagare än normalt. Så det är som förra gången då helt enkelt. Och vi ser att vårt AHL-lag går 4-2. Mike Riley alltså, jävlar vad han får moral alltså. Vi ser att vi vinner mot Capitals. Vi går 5-6 boys. Vi går 5-6, vilket inte är jättedåligt alltså. Och Calgary som ni ser riktigt starkare, 7-1-2. Så att ja, 5-6 går vi alltså. Jag ska ta en titt här på poängen. Vilka det är som har producerat. Så det är Dylan Strome med 10 poäng. Jag tror han kommer vara en av toppspelarna alltså. Vi ser här hur mycket Nolan Patrick gjort. Så Dylan Strome 10 poäng, Eriksson Ek 9 poäng, Oskar Lindblom 9 poäng där. Mycket bra när vi har spelat honom med Nolan Patrick. Nolan Patrick som ligger på 5 poäng. Så det, han har gått upp en i alla fall, vilket är nice. Victor Olofsson ligger på 8 poäng. Alexander Nylander ligger på 8 poäng. Shattenkirk ligger på 8 poäng. Så där, jag tror backarna var jävligt viktigt att vi fick alltså. Mike Riley 3 poäng än så länge. Men jag tror fan att backarna är riktigt jävla viktigt. Vi kan kolla på AHL också hur det går här. Kristoffer Gunnarsson 8 poäng på 6 matcher. Jävlar. Samma sak, Nick Merkley 7 poäng, Dufin 7 poäng, Anton Karlsson 6 poäng. All right. Nils comeback då, 3 poäng. Veselainen 2. Så att jag måste hålla koll på både AHL och NHL för att vi har fruktansvärt talangfulla spelare i AHL också. Alltså riktigt bra talang, eller ja, riktigt talangfulla spelare i AHL. Så att yes boys, det var allt för den här videon. Vi har spelat in en och en halv timme. Jag får se hur mycket, alltså hur kort den kommer att bli. Men som sagt, alltså nu ser att Dylan Strome går upp. Vi ser att Oskar Lindblom går upp. Vi ser att Nolan Patrick går upp. Viktor Olofsson går upp. Johan Sundström går upp. Carl Grundström går upp. Craig Cunningham går upp. Ross, alltså det är riktigt jävla nice. Alltså det här laget kommer bli bra boys. Det här laget kommer att bli bra. Ska vi se, vilka är det mer? Mike Riley har inte gått upp någonting än. Tenordi går upp lite. Matt Donovan går upp lite. Jakob Larsson inte. Och så kan vi kolla på målvakten också. Söderström, han är 76 rated. Han börjar som 74, han är redan 76. Fy fan underbart alltså. Så att det var allt för den här videon boys. Som sagt, nästa episod kommer vi spela en match, simulera 10, spela en match, simulera 10. Jag hoppas att det är okej för alla som kollar. Och glöm inte att lämna en like. Kommentera nedanför som sagt. Vad tyckte ni om draften? Gjorde jag rätt eller gjorde jag fel? Jag vet att Nolan Patrick var bra i alla fall. Det vet jag, för han kommer bli bra. Och så får ni gärna kommentera också vart vi ska spela Nolan Patrick. Jag tror han kan funka i NHL alltså. Så likea, kommentera, subscriba. Så ses vi i nästa video boys. Ni får en fortsatt trevlig dag. Det här är Badde. Vi signar ut med 5-6. Vilket är helt okej boys. Ha det bäst.